jävligt bra. What the fuck? Fan, ni kanske väntar er att jag ska typ käka en massa pannkakor och våfflor och skit. Så jag sa förra året också när jag var klar med min def. Men ändå satt jag där. Jag tror jag gjorde proteinpannkakor då. Och så gjorde jag typ gröt och grejer. Grejen är att jag beställde så här Tyngres kasin. Alltså det är proteinpulver, men det är kasin, så det blir så här, ja, det ser den här tjockare smeten. Päronsmak faktiskt, för typ en vecka sedan. Jag hade testat den innan, men jag tyckte den var så jävla nice. Så med jordgubbar och gröt. Så jag har liksom bara så här längtat till frukost verkligen. Många frågar mig bara, men sa man vilken proteinpulver kör du? Så säger jag vilken smak jag tycker är nice. Och det är skitmånga som testar det och säger att de tycker också det är nice. Men sen är det vissa som bara, vad fan Sampe, jag tyckte inte den här kladdkakan var god. Eller kanelbullesmaken var inte nice. Men det är så här, vi har alla olika smaker. Som du som tittar nu kanske tänker, fan, jag ska också testa det här päronsmaken. Och Sampe tycker det är nice. Det är så här, tycker om päron så kommer du förmodligen gilla den. Men bara för att jag tycker det är nice så betyder det inte att du tycker det är nice. Jag länkar en länk i beskrivningen till proteinpulvet i beskrivningen. I samarbete med Tyngre. Så kan du kika in den där om ni är intresserade. Annars, vi kör då gröt, kasinpulver, frysta bär, hallon, jordgubbar. Och jag vet många säger såhär, men Sampe, du ska inte käka frysta bär. Det är massa bakterier och så vidare. Du måste koka upp dem, för annars är det, du kan bli magsjuk ändå. Så jag känner lite såhär, jag har käkat frysta bär nu i typ 5 år. Och det, jag har aldrig blivit magsjuk av det, jag har aldrig blivit sjuk. Och det kanske inte är rätt med att sitta och säga att man ska skita i och koka upp dem där. Men du borde väl nog kanske göra det. Jag gör det här och jag har aldrig blivit sjuk. Så jag tänker att, såhär, jag vill ju ha det kallt. Jag vill ju ha frysta bär. Koka upp dem så blir man varma, det är inte nice. 50 dagar def är slut. Idag, igår tänkte jag bara, fan, jag är klar med defen nu, men fan nej, igår var ju också en dag. Igår var ju sista dagen, jag tänker alltid att sista dagen så kan jag käka skit, men det, så är det inte. Jag började dagen igår med lite def, take över och det blev en hamburgare på kvällen. Dock en jävligt äcklig hamburgare. Brorsan skrev hamburgare, han skrev bra hamburgare till mig. Vet du vad han tar? Han tar så här färdig nötfärs i så här införplastat, eller inplastat. Och så tar han dem och gör platta burgare och lägger på grillen här. Kryddar hur mycket som helst. Alltså den här burgaren smakar skit, alltså jag vet inte, jag vill inte snacka om det i alla fall. Så jag tänker att vi kommer göra nya burgare idag förmodligen. Tanken. Lite bättre idag. Så jag ska käka upp min frulla här. Det är 25 grader sol ute, det är helt sjukt bra väder. Så ska vi glassa lite, sola lite och så vidare. Kanske blir lite båt sen. Gott oss lite där tror jag. Käka lite glass och bara ha det jävligt nice. Okej. Tre färs på en fyrhjuling. Ja, det går lite långsamt bara, annars funkar det här jättefint. Okej, en update här på sjön här. Försökte ta en shreddad bild till Instagram, men det gick inget bra. Fick höra att jag inte var shreddad nog i år och att det såg bättre ut förra året. Mitt hår ser för jävligt ut. Det såg ganska jävla liten ut. Ja, ganska liten ut också. Alex var större. Ja, vi åker tillbaka nu. Blev ingen förhjuling för mig tillbaka. Boysen tyckte att jag vägde för mycket för att få åka upp för den här uppförsbacken. På vägen tillbaka så tog ett dopp i min ensamhet och vandrade lite nu. Med mina bara ben, man har ju ändå legs, så att säga. Vissa säger att jag har chicken legs, så okej, okay, kan ta det. Yes! Okej, okay, jag vet att det är väldigt mycket hamburgare på kanalen. Det är nästan varje video är någonting med hamburgare. Men jag är klar med min def, jag längtar efter en hamburgare. En rejäl jävel, väldigt länge. Och nu är det så att vi har 1 kilo högrev som var fryst. Jag har lagt det i varmt vatten och försökt tina upp den. Vi har en ny smasher. Tack så mycket för den. Jag tror jag äger 3 sådana här smash nu, vilket är jättenice. Så vi kommer med den här idag. Jag har fått den här Simon Kaffi faktiskt. TikTok-konungen, så stort tack till den. Vi startar gasolen, kom hit. Vi har en ny jävel, det är en P5, ingen P3 dock. Ganska tråkigt, men det är den vi får jobba med idag. Öppna locket. Och så startar vi inte än, för vi ska ta bort den här jäveln. Vi ska ju smasha idag. Så det gör vi så, och vi trycker. Hur många gånger jag gjort det? Jag tröttnar aldrig alltså. Smasherbordet som vi kör här. Och ja, vi ska smasha på gasol idag.
Så vi stänger locket, vi låter den värmas upp här nu i 5-10 minuter. För det är ett misstag jag gjorde förra gången, att jag la på stekbordet där. Jag väntade bara typ 2-3 minuter, jag bara, men nu står det i typ 200 grader i grillen. Nu kör jag, och så var det inget tryck alls. Så vi låter köttet tinas upp lite till, ligger i varmt vatten här nu. Bröden har vi där, vi ska hämta lite skönost och så vidare. Vi ska göra en fet jävla burgare nu. Alltså jag har inte käkat burgare på 50 dagar, kan ni fatta hur jävla taggade jag på det? Dock käkade jag en igår, men den räknas inte för att fucking nötfärsen var bajs. Riker som fan. Nu har det gått ungefär 10 minuter. Nu kör vi igång. Jag hämtar lite salt här. Vi kör lite flingsalt för att bli trevligt. Vi kommer att köra en barbecue-burger då. Så vi kör den här. Självklart. Jättegrym. Dockan där är typ fett gammal. Den är inte gammal, den är helt ny. Barbecue. Den här är grym. Hellmans mayo. Tar lite briochebröd och så vidare. Det är trevligt. Vi ska då ta upp det här och göra lite balls. Får vi se hur det blir. Det tror jag blir nice. Let's go. Bra ljud. Bra ljud. Kom igen då, fungera. Samarbeta med mig. Och hör du ljudet, hör du ljudet. Oh ja, det är fint. Det är fint, det är vackert. Sådär någonting. Oh jävlar, jag har ingen flipper för fan. Det är okej. Okay. Alltså vi har ju varit med om bättre och vi har varit med om väldigt mycket sämre grejer här. Så det är bra, vi hämtar osten. Jag har fan inget planerat. Vi kör den här sköna osten. Inte Ica-ost, det är något annat. Jävligt nice. Cheddar-ost, sådär. Kommer köra faktiskt en dubbel där då. Och så kör jag en singel på den här då. Ser inte det jävligt fint ut? Det är väldigt mycket fram och tillbaka. Vi grillar brödet, vi kör där, där, där. Vi stänger locket. Väntar några sekunder. Vågar vi öppna locket och kolla? Gör vi. Så där, den osten är bra, den ser bra ut. Bröden, nice, nice. Vi kan faktiskt göra ordning det här då. Så vi kör först majonnäsen. Kör vi där så det ska se snyggt ut. Kör vi lite majo här också. Bam, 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 bam. Barbecue. Bam, barbecue. Bam. Dubbel i botten, så kör vi sen så här. Bam, bam, bam. Perfekt stek ut att uppe runt. Hur fin är inte den här? Jävligt bra, what the fuck? Sorry för att jag skrek, men jag behövde bara få ut mina känslor där lite. Jag väntar några sekunder, typ en minut innan jag äter det, för det är lite varmt nu. Så hörs vi och syns min review alldeles strax. Okej, damer och herrar. Första början, riktiga bra början på 50 dagar. Jag väntar på ögonblicket, det här momentet, extremt länge. Mm. Fuck yeah. Hur fan kan man inte gilla hamburgare? Ser du det? Mm, det är gojsiga. Otroligt. Den här tuggan, den här tuggan. Mm. Tyckte det där brödet jag använde det där ute för att det inte var så nice. Det är någon sån här brioche-bröd från Martin Servera som ska vara skitnice med någon sån här restaurangskit. Så jag hittade det här i frysen och vi alla vet att det är det bästa. Ja, det är dock helt fryst och ser helt förjävligt ut. Kolla på det här. Men jag tänker att det här är väl bättre än inget liksom, så mikra här så ser vi hur det här blir. För jag ska köra en till burgare, jag är fan inte klar någonstans. Ja men hoppsan hejsan. Dags för runda nummer 2, nu kör vi. Vi kommer köra en dubbelpuck igen. Vi är inte klara någonstans med det här kalaset kan jag säga. En lätt dubbelpack så att säga. Tänker jag att jag kommer köra den här rackaren. Doppa den så här. I saltet. Jävligt saltig burgare nu. Det är sista gången jag använder det här saltet. Sådär. Skitnice på båda sidorna. Det kan gå alltså hur som helst. Jag har fan ingen aning. Bra ljud, jag gillar det. Bra ljud där också. I like, I like. Bra sound effect. Jävligt bra sound effect. I like, I like. GG. Trolle. Här har vi bröd också. Kom köpa det här. Lägger vi där. Stänger locket i 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Open. Brödet, inte klart. Nästa, fluff, bra. Let's go. Stekyta helt okej. Kan få mycket bättre, fan. Här bygger vi början. Är det chipotle eller? Vi kör chipotle. Lite bara. Den är ja, jag vet. Den är alltså. ganska stark. Kör vi här också. Lite mayo också. Ej för mycket. Lite där också. Bam. Kolla på den här smältningen. Det ser helt underbart ut. Här dom det här har vi förmodligen en mycket bättre hamburgare. Den här koningen väger nästan ett kg nu, så han går om mig i vikten. Liksom tänkte när jag bulkar, jag går inte upp.
ett kågis rätt snabbt. Men det är den här koningen, så man kan ju undra hur det går till. Men sjukt är det i alla fall. Let's go, dubbelpuck. Ja, ni vet ju vad som är på. Chipotle, mayo och lite grejer. Let's go. Det här var bättre. Det här var bättre, oh ja. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Jag är back on the track, jag är back in business. Jag kommer komma hem till dig också och grilla lite burgare. Eller käka en burgare. Akta dig. Jag tänkte köra lite glarre här nu. Det här är, nu ska jag visa en riktig nice grej. Ja, det var inte det jag menar, men. Okej, loppa, nu ska jag göra en jävligt god grej. En riktigt jävla nice grej. Det här är glarre. Det här är bara för att vi firar att det är, liksom, the cut is over. Vi börjar med att ta lite digestivekex. Vi kör typ, ja, vi kör typ 4 stycken. Kör man ner med en plastpåse så här, skitbra. Så mosar man dem så här. Glass, jag kommer köra vaniljglass här. Så kör vi lite, ja, det var inte jättemycket kvar där. Vi tar allt som finns. Vi har någon gräddkola, saltkola knäck. Ja, ingen, är den här god till det? Jag vet, jag har inte smaker tror jag. Ja, det var inte mycket kvar den heller. Okej allihopa, nu kör vi digestiven här. Den häller vi då i här. Riktigt nice. Och nu allihopa, nu behöver vi lite svenska jävla. De här är riktigt starka, ni vet vad jag tycker om de här. Riktigt trevliga. Och de här ska vi då klippa i och lägga i glassen här då. Nu är de här jävligt kalla för de har varit i kylskåpet, men det funkar för glassen är ändå kall också. Bam ribi dum ba bam ba ribi dum. Nu jävlar ska vi testa det här. Det ser riktigt nice ut. Vi blandade glass här så jag vet inte. Okej, ja, nu kör vi. Det här. Nej, alltså, det här är, det är helt sjukt. Om ni gillar allt det här som jag sa nu precis, lakrits och digestivik, kakor och glass och allt vad det är, gör en blandning av det här. Det här är helt sjukt gott. Ni behöver inte ha svenska jävlar, alltså de här jättesalta lakritserna, men hitta typ, inte djungelvrål kanske, men det finns andra alltså, salta lakritser och lägger i. Alltså det är helt sjukt. Det här är brutalt. Jag finner inga ord alltså. Från tonfisk, skinka, libabröd, ris, salsa, till en solig dag med burgare, ostar, mayo, glass, lakrits, kakor. Jag mår banger alltså. Jag mår banger. All right, allihopa. Det är dags för ögonblicket. Jag tror många har väntat på. Till och med jag har väntat inför det här. Vi är back till gymmet just nu. Ska kötta lite. Jag vet inte riktigt vad det är jag ska köra på gymmet. Jag tror det bara blir sån här pumpa upp pass. Alltså du vet, bara lite bänkpress, lite bicep curls, lite axlar. Och ställa sig exakt på samma ställe där jag stod för 50 dagar sedan när jag tog mina bilder. Och på de bilderna och de klipsen så hade jag pump också. Så jag känner att det ska bli mer fair i år. För förra året så, du vet, jag tror jag inte typ, jo, jag stod där det var lightning tror jag det var, men jag tror det var pump versus no pump, eller det kanske var för 2 år sedan, jag vet inte, skitsamma. Det ska vara pump och samma ställe, det är väl tanken. Superaktivt just nu, klockan är 20:10 på kvällen. Jag har haft en jävla dunderdag hittills, solen har bara varit uppe och gassat, jag har käkat gott i burgare och glass och så vidare. Jag har haft en jävligt nice helt enkelt. Mot gymmet, jag är fett taggad inför det här och det ska bli kul att se hur resultaten har blivit. Och efter det, efter resultaten, då kommer du få veta vikten. All right? Några övningar vart det. Nu vill vi se lite resultat för efter bilden. Ska vara helt ärlig, jag trodde faktiskt inte det skulle bli så här bra. Jag överdriver lite, men jag kör ju 10 dagar.
mindre i år än vad vi gjorde förra året. Jag körde 50 dagar i år, förra året körde jag 60 dagar. Jag har sagt det hur många gånger som helst, men bara så att alla vet. Nu drar vi hem, käkar lite. Jag kommer snacka lite och visa lite hur mycket jag vägde i morse. För jag ställer mig faktiskt på vågen i morse, morgonvikt, när jag inte druckit, käkat eller gjort någonting. Bara direkt från sängen till vågen. Och det är där vi har den riktiga vikten som man väger. Man ska inte väga sig på kvällen, inte på dagen och så vidare när man har käkat, gått på tå och så vidare, utan morgonvikten är den viktiga, eller viktiga, den rätta vikten helt enkelt. Så vi rullar hem, käkar lite och snackar lite, så blir det under. But you know it's not gonna last past the sec. Yeah, I love codeine, I don't wanna let go. She knows she too special. That's one of the relationships you wanna last forever. But you know it's not gonna last past the sec. Spaghetti, pasta och någon vegansk grej som jag la på lite barbecuesås på, som jag blandade med vatten, som ni såg där. Otroligt, otroligt gott. Det är någonting som min morsa käkar jätteofta. Och hon sa till mig bara, Samuel, du borde testa det här. Så jag gjorde det. Och jag tyckte det var riktigt nice. Och det är så här, jag har faktiskt käkat det här ganska mycket under defen också. Och nu kommer vi in på den frågan. Vad har jag käkat under defen? Det har varit mycket, väldigt mycket skinka, tonfisk, kebab, konstigt nog. Men väldigt, jag hittade någon sån här lågkalorikebab som var jävligt bra och god. Och sen har det blivit lite sånt här faktiskt. Och det låter sjukt att säga att Samuel, liksom, köttätaren, har käkat veganskt. Men det stämmer faktiskt. Alltså, morsan är ju typ ish vegan, halvvegan och käkar lite så här. Jag skulle vilja säga att hon är vegetarisk. Vad säger man då? Vegetarian. Det här var riktigt nice. 50 av 50 dagar är avklarad på DFM. Nu är frågan hur mycket väger jag. För vad jag kommer ihåg så vägde jag typ så här 94, någonting för 50 dagar sedan. 94 kg, morgonvikt. Så vi tar och kollar tillbaks på hur vikten såg ut i morse när jag vägde mig. Kilo med kameran i handen och den väger 2,2 kilo. Jag ställer den på den här lilla vågen också. Så det blir ju då totalt att jag väger 84,8 kilo. Det är, alltså jag har ju gått ner ganska exakt 10 kilo. Det blir ju vara typ 9,5-9,6 kilo någonting. Jag avrundar till 10 kilo. Så ungefär 10 kg har jag gått ner på 50 dagar. Vilket jag kan tycka är, det är jävligt bra. Det var typ lite bättre än förväntat. Och grejen är så här, jag har inte haft någon speciell vikt jag vill nå till under den här defen. Det har varit mest så här, vad kan jag göra på 50 dagar? För förra året körde jag 60 dagar och jag tänkte, okej, men jag kör 50 dagar det här året. För jag kommer ihåg förra året när jag körde, redan efter så här 45 dagar någonstans där, då kände jag liksom, okej, fan, jag har kommit till den formen som jag vill ha nu. Jag behöver inte deffa mer. Så då tänkte jag bara, right, men nästa år när jag ska göra en deff då kör jag bara typ 50 dagar, 45-50 dagar. Och det var det jag körde i år och det, jag känner fan att det räckte gott och väl för mig. Jag är fan nöjd alltså. Jag ska vara helt ärlig och säga att de första två veckorna så gick det fan inte bra alls. Jag åt ungefär 2700-2900 kalorier om dagen första två veckorna, två och en halv veckorna och sådär. Och det är inte jättelite, men ska vara helt ärlig. Jag körde i princip ingen cardio. Jag körde 50 kalorier på löpbandet innan varje pass bara. Det är så här, det kommer man inte jättelångt på. Kanske om du gör det liksom över en väldigt lång period, men det gjorde inte jag. Nej, så jag märkte att det hände inte så mycket när jag bara körde 50 kalorier på löpbandet och åt 2700 kalorier om dagen i två veckor. Så jag kände bara, okej, nu måste jag skärpa mig. Så efter det trappade jag ner till 2400 kalorier, tror jag var någonstans där. Jag började köra 100 kalorier på löpbandet innan varje pass. Körde det en och en halv, två veckor. Nu är vi uppe på ganska många veckor här. Jag vet inte fan hur många det blir. Men jag kör, alltså jag vet inte exakt hur länge jag körde, men jag ska vara helt ärlig. Jag körde det ett tag i alla fall och då började jag märka resultat mycket snabbare. Och sen egentligen nu senaste typ två och en halv veckorna vill jag säga, det är då jag har legat i som fan och verkligen, jag har kört i, alltså ungefär 2000-2100-2200 kalorier ish om dagen. Och jag har kört 100 kalorier på löpbandet innan och efter varje pass. Och jag har tränat 6 dagar i veckan och jag har kört promenader och gått ish 10 000 steg varje dag. Så det är väl typ det jag gjort senaste 2,5 veckorna och det har gett alltså allra mest resultat. Helt sjukt. Jag har druckit så otroligt mycket vatten också de senaste veckorna. Det är helt sjukt. Det hjälper. Alltså man blir pigg. Det låter så töntigt att säga det. Typiskt sån här föräldragrej liksom. Men drick vatten. Men det är så här ärligt talat. Man mår
så jävla mycket bättre av att dricka vatten. Mycket kallt vatten, det blir piggare, gladare. Bara så här, jag vet inte, det är sjukt att säga, men det, och det stoppar liksom hungern också på något vänster. Alltså det är helt sjukt, vad fan sitter jag och säger här alltså, men det är så här. Jag tror många som har deppat kan relatera till det, att underskatta fan inte vatten. Drick mycket, mycket vatten. Och tycker du det är jobbigt att bara dricka vatten, köp några BCA-pulver. En skopa innehåller typ så här 30 kalorier eller vad det är, kanske ännu mindre. Det gör det mycket godare, det är som att dricka saft. Funlight och sånt där finns också liksom. Jag blev mer shreddad förra året, 100%. Jag vill ändå säga att jag körde lite hårdare förra året om jag ska vara ärlig. Jag körde 10 dagar längre. Jag var mer shreddad, jag var mer slimmad, deffad, vad man nu vill kalla det, än vad jag är nu. Jag är rätt säker på. Inte jättestor skillnad, men lite skillnad. Dock tror jag, eller jag är jävligt säker på att jag har lagt på mig mer muskelmassa det här året än förra året. Och vad är tanken nu att göra? Ska jag bara käka hamburgare liksom varje dag nu och gå tillbaka till det kroppsfettet jag hade för 50 dagar sedan? Nej, det är inte tanken. Alltså jag kommer ihåg, alltså förra året, jag höll det jävligt bra efter jag var klar med min def. Jag fortsatte köra liksom cardio, jag fortsatte käka liksom mycket av väldigt clean mat. Och det är nice. Det är såhär, jag tycker liksom i princip all mat är jävligt gott, och speciellt om man kan äta mycket av det. Sen så är det bara att hålla igång med cardio. Och det gjorde jag förra året och jag kom jävligt långt på det såklart. Jag käkade väldigt mycket hamburgare, men det var inte varje dag. Och när jag väl gjorde det så såg jag till att alltid träna den dagen och gärna köra cardio. Och då går det att liksom fortsätta hålla formen vid liv. Det kommer ihåg, det sa jag i typ varje video förra året när jag fick den frågan också. Jävlar, det är knappt. Nu ska jag gå upp i mat och det var fan jävligt gott. En annan viktig grej som jag såklart har använt under den här defen, och som jag använder under bulk och allt möjligt. Jag använder förut defen, och det är året innan det, och jag har hållit på med den här appen i, jag vet inte hur många år, 3, 4, 5 år kanske. Det är appen Lifesum, som jag också har ett samarbete med. Ser man den? Ser man den? Det gör man där. En app där du egentligen bara kan skanna en vara eller vad som helst. Vi kan ta typ, har vi någonting vi kan skanna här? Vi har Nocco Mango här till exempel. Då kan vi bara trycka på scan-grejen här då. Bam. Pup. Oj, där kommer jag där så. Och så hittar vi QR-koden här. Så lägger vi den så. Bam! Och då kommer det upp här. Mango del Sol. 330 ml, 10 kalorier. Och så trycker man bara på registrera där. Så trycker man in där på frukost, lunch, middag, mellanmål. Och hur mycket vatten man har druckit och så vidare. Det är bra att trycka in där. Den här appen gör det så jävla smidigt att hålla koll på sina kalorier. Men ska vara helt ärlig. Proteiner, kalorier, fett, kolhydrater, allt. Så fort jag är osäker på någonting så går jag alltid in och skriver in. Och skannar för att kolla liksom. Okej, kan jag käka här nu när jag är på def, eller kan jag inte göra det? Är det mycket proteiner här eller inte? Kolhydrater och så vidare. Sjukt grym app. Och jag kommer lämna 2 länkar i beskrivningen till den. Och det här är i samarbete med Lifesum. Det är sjukt kul att jag har ett samarbete med dem faktiskt. För det är en app som jag har använt så länge. Jag tycker den är jävligt grym när det just kommer till att hålla koll på sina kalorivärden, fetter och allt vad det är. Och den här appen är inte bara till för dig som vill dieta. Det är även till om, alltså så här, många skriver till mig också bara fan, jag får inte i mig tillräckligt med protein om dagen, eller fett, eller kolhydrater, eller kalorier. Hur fan ska jag hålla koll på det? Appen är jävligt grym för det, och det finns en gratis version. Du behöver inte köpa premium, dock är premium lite bättre, of course. Och med min länk down below så får du faktiskt en rabatt. Jag ska kolla vad rabatten är, BRB. Det är 30% rabatt om du använder min kod där, down below, vilket är jävligt bra. Så kika det om du är sugen, intresserad. Länk down below. Nu dog lampan på min kamera så jag måste fan sätta den på laddning.